Alltså, den har fjärrkontroll. Ja, det får man verkligen hoppas. Blir den inte billigare om jag köper den på nätet? Kanske det, jag vet. Kanske, vadå? Ja, om man använder mindre pengar så kan det ju tolkas som att det är billigare. Ja, det vill man väl. Inte om du vill ha den här på köpet. Jämför oss nät om nät. En 32-tums HD-ready vägg-tv för endast 6790 kronor. Kom till oss på nätet, netonet.se. Vi firar, vi firar.